Hej! Hur är det med er? Med mig är det jättebra. Jag har en strålande dag. Tumme upp på det. Idag tänkte jag att jag skulle göra en haul. Jag ska visa de kläder som jag köpt på senaste. Och ska jag prova dem. Får vi se hur de sitter. Spännande va? På mig idag så har jag en leopardklänning. Den är, vad ska man säga, 3/4 ärm. Lite så här puffig. Så sitter den åt ganska hårt över, ska se. Den sitter lite för spänt tycker jag över tuttarna här. Men definitivt så går den att använda. Jag tänker att när jag har den på mig i sommar så tänker jag ha någon liten topp eller blus eller någonting. Tröja kanske, så att det inte syns hur tajt den är. Jag tycker inte om den sitter åt över tuttarna, men det var på rea jag köpte den, så att det var den storleken som fanns kvar. Och tänkte jag att jag köper den, för jag kommer kunna använda den. Hade jag inte kunnat haft den på mig, då hade jag skickat tillbaka den. Men i och med att jag kan ha den på mig, jag skulle kunna ha på mig den idag när jag går ut. Så då är det helt okej att behålla den. Annars, för övrigt, så har jag ju faktiskt helt skippat det där med att köpa kläder som jag ska kunna ha sen. Nej, det går bort, det har jag gjort så mycket i mitt liv. Utan nu är det att jag ska kunna ha kläderna på mig idag, imorgon till jobbet eller nästa helg. Det är mina premisser för att köpa någonting. Platsar inte där, då ska inte jag ha kläderna kvar. Bra va? Tycker jag själv. Okej, den här klänningen, den är från provrummet i alla fall. Om jag inte sa det. Den kostade 350 ungefär. Bra pris tycker jag. För en mycket fin klänning. Jag har, ska vi se här. Oj, grejen har ramlat ur där. Jag har beställt grejer från Selbes. Och jag öppnade den påsen. Och nu har grejerna ramlat ut på golvet. Nu ska vi plocka fram de här. Oj, förlåt. Det här borde jag ha förberett lite bättre. Ta fram lappen också, kan jag säga vad kläderna kostade för någon är intresserad. Ska vi se här. Okej. Först har jag då köpt en klänning mönstrad. Det måste vara den här. Så. Oj. Åh, gud så fin. Oj, hjälp mig. Dra mig baklänges. Titta. Titta, vad fin. Men gud, vad fin. Den här är så jag. Jag älskar ju mönstrade klänningar. Och kolla här, den här ärmen. Den gör ju att, ja, jag tror till och med jag skulle kunna ha den här klänningen till jobbet. Alltså, såna här är, man säger, om man det är bara något sånt här litet linne man tänker sig med något axelband. Då går ju inte jag med den till jobbet, då måste jag ju ha en tröja över. Men den här skulle jag definitivt kunna ha när jag går till jobbet. Wow, den var fin. Hoppas jag kan ha den nu då. Åh. Sen, jaha. Köpte jag tydligen en, oh wow, en gul tunika eller någonting sånt där. Ja, med lite flik i där nere. Alltså den här ser ju ut, på bilden såg den i alla fall ut som att den var så här lite A-linjeformad och lite lös. I och med att jag har breda höfter så behöver jag ha någonting löst över höfterna. Och gärna så att de går ner en bit över rumpan tycker jag om. Den var fin, den var fin. Och till den, eller tvärtom ska jag väl säga. Jag köpte ett par byxor. Oj, de här var snygga. Jag köpte ett par blommiga byxor. Och jag ville egentligen ha en rosa tröja, men det fanns ingen rosa tröja i de här färgerna eller min storlek. Så därför så köpte jag den här gula tröjan, för det är ju lite gult i de här byxorna också.
För det är nämligen så här att jag har inte så mycket marinblått i min garderob. Utan jag har ju svart som min basfärg. Men jag tyckte de här var så himla häftiga och supersköna och stretchiga. Så de här kände jag bara att de här vill jag ha. Men då ville jag köpa någonting som passade till direkt. För som sagt, jag har inte blått. Klänningen kostade 370. Byxorna 230. Tunikan 190. Ja, det var fint. Så nu ska vi prova det, eller hur? Wish me good luck. Så här ser klänningen ut. Åh, är den inte fin? Kolla. Jättefin. Och jag tycker den sitter ju fantastiskt bra. Ja, ah, sen är det slits här också. Kan man göra en Angelina Jolie så här. Fast kanske inte med de här benen. Jag får photoshoppa benen. Nej men titta, visst var den är fin. Och titta så fint den sitter här. Wow. Åh. Den här längtar jag efter för att använda. Vad fin den var, vad glad jag blir. Så här ser byxorna ut. Och toppen. Definitivt tyckte jag att det var fint. Byxorna, jag undrar om det räknas som så här kulottbyxor. Och supersköna var de, jättesköna och skönt fall var det i dem. För sig, benen kanske ser ännu kortare ut än vad de är, men det skiter jag i. Det är så här jag ser ut. Och sen en gul topp till som faktiskt, ja, den satt ner så här på höfterna. Sen skulle jag ju inte gå så här baraxlad till jobbet. Definitivt inte. Utan då skulle jag ju ha någonting på axlarna. Har någon skjorta eller en liten tröja eller en liten topp eller någonting sånt där. Men annars, jag tyckte det här var jättefint måste jag säga. Åh, vad glad jag blir. Och det passar perfekt i storlek. Så det här skulle jag kunna ha på mig imorgon. Ifall det var 10-15 grader varmare. Ja, jag blev jätteglad över de här kläderna. Verkligen. Alltså klänningen var ju en dröm. Det var precis jag. Och det är en klänning som jag både kan ha till jobbet. Jag kan ha den en kväll när jag går ut. Och dricker rosévin i sommar. Det gick bra att cykla i och med att det var såna här slitsar. Det tycker jag är jättebra så att man liksom kan sitta på sadeln utan att spräcka kjolen eller klänningen. Så att, åh vad fin den är. Jag skulle kunna ha den till jobbet också. Fantastiskt mångsidig klänning. Åh vilket skönt material det var. Sen, de här byxorna och toppen. Definitivt, alltså om jag skulle ha den här klädseln, då skulle jag bara ha en hemma, tror jag. Annars så skulle jag behöva ha någonting för axlarna, men jag ska ha den på jobbet. Både därför att jag vill inte gå så lättklädd på jobbet, och sen så är det ju lite kallt så där. Alltså man vill gärna ha någonting för axlarna ifall det är någon ventilation igång eller sånt där. Men definitivt skulle jag kunna ha liksom en tröja eller någonting till de här byxorna till jobbet. Definitivt, men framför allt så tror jag det här blir någonting som jag bara kommer dra på mig i sommar. I och med att det ändå är, det är inte hela långa byxor utan det är lite kortare byxor. Man kan dra upp dem, märken nu i och med att det är så här mjukt material, kan dra upp dem så att de blir shorts. Och de är strykfria, det är så här lite, jag vet inte vad det är för typ av material, men tantmaterial sa jag förr i tiden när jag var ung. Då kallar man det här liksom för tantmaterial. 17 kan det heta, inte Jersey. Ja, jag vet inte vad det hette, men det var någon typ av tantmaterial. Och det är jätteskönt. Oj, oj, oj. Strykfritt, skrynkelfritt. Bara tvätta och hänga upp. Och ja, bara dra på sig. Jäkla vad glad jag blev. Och just det där att det är modeller som passar är ju jätteviktigt. För jag vill ju, alltså jag vet ju hur jag ser ut. Jag är ju stor.
Jag är ju plus size, det vet ju jag. Men det värsta som finns tycker jag, det är när kläder är för små. Om det är någonting som sitter åt över magen eller över rumpan. Alltså att det är lite för litet, lite för trångt. Det åker upp och det glipar. Och, alltså det ska kännas bekvämt. Och det här kändes verkligen bekvämt. Så att, ja, det här blir jag riktigt, riktigt glad över. Heja Selbe skulle jag säga. Tack för det. Ni håller verkligen bra klass. Eller jag som börjar bli äldre. Man får verkligen det man tror att man ska få. Och kanske till och med lite bättre. Okej, tack för att ni tittade. Och ja, som vanligt. Tumma gärna upp videon. Prenumerera på kanalen. Klicka i den här lilla klockan så att ni får alla aviseringar. Så att ni inte missar någon video från mig. Och kommentera gärna nedan vad ni tyckte om kläderna. Eller om ni har något förslag till vad jag ska göra härnäst. Okej, ha det så jättebra. Hej då!